Why? Nu är det så här att jag håller på att packa, because jag åker till Spanien imorgon. Kul va? Så att jag ska vara fantastisk och vlogga. Kul va? Jag köpte en prenumeration på Espresso så att jag får hämta ut hur många såna här fucking kaffe jag vill. Life is fucking grateful, yeah. Jag kollar på henne om tärnen, ni ens får på den här ni. Alltså jag har sån ångest för att mitt hjärta ska vi strax åka och lämna på ett kattpensionat. Så han ska bo på hotell. Det kommer att ha det jättelyxigt, hej hej. Men jag har sån ångest, jag kommer sakna honom så mycket. Jag är så jävla rädd för att han kommer vara rädd. Han kanske kommer tro att jag övergett honom. Men jag skulle aldrig någonsin överge dig, hej hej. Det är du och jag, okej? Okay? Det kommer vara jättekul, det kommer gå ut. Och det kommer ha klättersaker. Det blir bra. Klockan är, oj, ficklampa, hej. Klockan är 16:30, vi ska lämna honom 6:30. Och så får jag sova utan honom i natt. Planet går imorgon vid typ 11:45 eller något sånt. Så att vi ska åka till flygplatsen vid 8:30. Mitt hjärta! Mina väggar förresten, ser ni? Det var ett tag sedan nu. För att jag, förlåt, jag mådde skit, är ni förvånade? Undrar många gånger man hört mig säga det. Men jag mådde skit en vecka. Men det som är bra när jag mår skit är att jag får mental breakdown och bombar ner mina väggar. Och det var fel ord att använda i den här situationen, förlåt mig. Packningen har jag packat fantastiskt här. Jag hoppas att jag har med mig allt jag behöver. Jag ska lägga ner smink och sånt där imorgon. Morgonen, för att jag tänkte sminka mig imorgon. Kul va? Här satte jag upp för att blockera spårkyloskåpet. Because that's important to know. Jag håller på att försöka ta slut på all mat jag har också. Och nu är det så att jag har en flaska vin som är öppnad. Så att jag måste egentligen dricka upp den. Upsi, vilken jävla osis. Jag som absolut inte vill dricka. Hej förresten. Jag har packat en liten väska till Tay-Tay. Här. Jag har packat ner en filt. Det är några barn utanför min dörr som åker sparkcykel. Jag har packat ner ett vattenglas till honom för att jag måste säga åt dem på kattpensionatet att de måste hälla vatten till honom i det här för att han gillar att dricka de här vattenglasen och inte en skål. Så att han känner sig lite bekväm där i alla fall. Oj, handbagage måste jag också packa. Jag kanske ska berätta här om. Jag ska till Spanien med min mamma och min syster. Ja, det var allt jag skulle säga. Kul va? Jag kommer sakna dig så mycket. Vi har en lägenhet i Spanien som jag vet inte ens om ni vet det. För att jag har typ inte varit där för att jag hatar och jag har alltid hatat att åka utomlands. När jag var liten så älskade jag att åka utomlands. Jag tyckte det var så jävla kul. Men sen så hatar jag, det var inte värst jag vet. Värsta är typ flygplatsen jag får fucking. Åh, jag hatar så fucking ångest och säkerhetskontroll. Men en liten jävla shot så klarar man. Den kan jag sluta. Nej. Nej, nej, nej. Vi ska i alla fall åka till lägenheten och chilla där en vecka. Var på semester, wow. Yeah. Senast jag var i lägenheten i Spanien var över ett år sedan, två år sedan. Då låg jag bara inne i sängen hela tiden. Jag gick ut och doppade fötterna i poolen innan jag bröt ihop för att någon såg åt mig att jag skulle duscha innan. Så att den semestern var inte så lyckad. Jag ville bara åka hem. Vi skulle stanna typ 3 veckor men vi fick boka en tidigare biljett för att jag ville hem. Jag och Jossan kommer åka hem efter en vecka men mamma kommer stanna kvar. Och det är så kul för att mamma har bokat då biljettet till mig och Jossan hem. Och så har hon bokat alla 3 sätena så att vi inte riskerar att någon annan sätter sig bredvid oss. Yeah, I'm kind of scared of people. Skitsamma, det blir nice. Jag ville bara starta upp den här vloggen nu och berätta att jag packat och min katt igen. Vill ni veta vad jag packat? Nej, jag skojar. Ingen fucking bryr sig. Jag är typ 90% säker på att allt jag packat är från Shein. Det här känner ni igen. Det här känner ni igen. Det här känner ni igen. Because you can suck my dick if you don't like my shit. Vi syns igen imorgon. Jag ska upp typ 5, nej 6. För att jag måste hinna sminka mig för att jag är ful. Ja, ni ser ju. En sak jag glömde säga bara. Min soffa har kommit. Ja, kul va? Jag tänkte bara att det kanske var läge att säga det också. Men ni såg nog det också. Alltså, det här har jag inte heller visat med den här kylen. Ser ni? Motherfucking Red Bull kyl. Men den låter lite ibland så det är lite störande. Men skitsamma. Nu är klockan 7:55 och mamma och jag och Jossan ska ta en taxi. Och som jag misstänkte så mår jag skit just nu. Åh! Jag har packat typ klart. Det känns, jag vet inte om jag har med mig jättelite saker. För att det är typ bara halva väskan som är full. Men det kanske är bra. Jag tänker säga att jag ska precis bara lägga ner plattången. Men vem bryr sig seriöst? Mamma, min syster, ja det var de två. Jag ska snart möta upp dem och så ska jag ta en taxi till flygplatsen. Till Arlanda för att jag vägrar åka fucking Arlanda Express. Vem fuck orkar göra det? Jag har redan filmat om det här klippet en gång men jag sa att jag vill dö 20 gånger i det här klippet. Jag tänker att jag är jävligt urtjatad med mitt jävla döende. Så att nu försöker jag filma här klippet och vara positiv. Jippie, skitkul, jag är fett taggad. Så att nu är vi på flygplatsen och det är så mycket folk här, jag vill dö. Hej. Du är i alla fall jättesnygg. Jag tror du ska säga att du är i alla fall jättefull. Ja, nej, är du? Mamma står här och försöker checka in någon väska eller något sånt. Kul. Är det den där vi ska igenom? Ja. Vi ska igenom den där säkerhetskontrollen, jag känner redan nu att jag vill dö. Nu så har vi kommit igenom säkerhetskontrollen och vi lever och vi köpte en bok, jag köpte en bok.
Kolla, jag ska fucking läsa en motherfucking bok. Även om jag inte gått skolan, jag kan faktiskt läsa ändå. Tore, så går det väl att gå till skolan? Ja, jag känner fan mer än dig, så håll käften. Nu så ska vi gå och hitta någon bar och supa sönder. Eller jag ska det i alla fall. Jag går mamma. Wow, planet går om typ en timme tror jag. Nu kommer mamma här med min vodka Red Bull. Sexa. Men vad gör den enda som tog alkohol nu? Två timmar? Mamma, jag tar bort mitt pass. Nej, jo. Det tror jag inte på. Ni har gjort det för många gånger nu. Ja. Nu är Johanna inne och röker. I rökrummet. Har du musik på eller? Nej. Nu så är klockan 11:03 och när var det boarding? 11:15. Typ. Så att nu så sitter vi här och ska äta någonting. Ja. Kanske låter det gott. Nu är vi på planet, motherfucking helvete, min foundation är för mörk. Så jag har sovit lite och vi har fått mat, organ och stränder och ser hur den smakar. Ser det kattfia med bajs? Vem fan äter det? Vi är framme i Spanien, klockan är 4:15 och jag har fått min väska. Men resten av väskorna har ramlat av planet. Har de det? Hur vet du det? Det står på en skylt där borta. Hur då? Skoja! Så nu väntar vi bara på väskorna, mammas väska och Josens väska. Och mamma är och hämtar ut en hyrbil. Och sen så tar vi oss till lägenheten. Taggade vi härifrån. Så är vi motherfucking här. Typ, vi ska in och käka någonstans. Och sen så ska vi handla. Det är jättevarmt, jag tror att det är 30 grader eller något sånt där. Fucking... Jag undrar vad de har för veganska alternativ för Josen här i Spanien. Nu så är klockan 7:15 och vi har kommit fram till lägenheten. Och jag är trött så att jag har legat och chillat sängen i typ en halvtimme. Men nu är vi här! Yay! Jag tänker att ni får en snabb liten lägenhetstour för att jag tror typ aldrig jag har visat hur det ser ut här. Vi har ändå haft lägenheten i jävligt många år men sen har man inte riktigt varit här. Va? Dörren. Mammas lilla rum. Oj! Vad fint. Jo, badrum, ja. Vardagsrum. Balkongen. Och fantastiska Spanien, pooler och roligt sak. En strand också. Skitvackert. Och sen då köket. Kök. Här har vi någon balkong och tvättgrejer. Oj, hej. Va?
Vi handlade lite också. Och sen här så har vi mitt och Jossans badrum. Och sen så har vi här där jag och Jossan sover. Hej! Ska vi gå till poolbaren och köpa en drink? Ja. Den här gången ska jag verkligen försöka att vara ute och hitta på saker. Jag har alltid tänkt på när jag åkt hit. Sen så har det slutat med att jag mår skit och så ligger jag inne på rummet och kollar film hela tiden istället. Men nu ska jag fucking gå ut här. Ta mig ett fucking bad. Den här lägenheten hyr vi förresten ut när vi inte är här. Så att det inte är så att vi har en lägenhet som vi aldrig är i. Utan vi har den för att hyra ut den. Nu så har jag tagit på mig ett par shorts. Varför känns det så konstigt att jag är i Spanien? Det känns inte som liksom min stil på något sätt. Det känns... Jag är den här... Du är på fel plats. Ja, verkligen! Jag är på fel plats. Jag är inte hemma här. Nej. Det är liksom inte min grej. Min grej är att vara hemma instängd super på nätterna, typ. Det är min grej. Skoja, herregud. Ha ett skämt. Never mind, hörni. Jag bytte outfit igen. Till ett par motherfucking shorts. Oj, en väska. Converse. Man kanske inte visar outfits nu till den längre. Men kolla här. Föreställ dig i den här kjolen. Det har aldrig hänt. Du bara, jag tyckte den var fin. Jag vill ha den. Ja, vi har ju lite olika stilar, kanske. Och ta en liten drink för att det behövs nu när det är sant. Vad gör du? Jag skulle bara vara snäll och trycka in din lapp. Jaha, jag trodde du skulle dra ner. Så kommer du backa ner på mig. Jag trodde att du skulle typ dra av, tror jag. Vänta, vart har jag lagt mitt pass? Jag fick låna en väska av mamma för att hon sa att jag inte kunde ha min andra väska. Hon sa att jag var tvungen att ha ryggsäck. Okej, let's go! Har vi med oss pengar eller? Vänta, vad har jag lagt mitt kort? Jag tappar bort allt. Här har vi något hemligt skåp också. Ska du ha lite på? Oj, jag glömde. Det är för fel. Nu kommer mamma hem här också. Oh my god. Hej. Hej, är du på väg ut? Jag ska ta en drink. Jättegärna om jag får. Sorry. Och sen börjar jag med. Här är det som är nice med Spanien. Man kan röka på sådana ställen. I Sverige så måste man gå bort 10 meter typ från en ingång och sånt där skit. Här kan jag sitta och röka min cig. Inte för att jag röker, visst? Jag röker inte. Jag dricker inte alkohol heller. 3 days later. Åh, nice. Jag ser ut som en åtta. Wrist slit, suck my dick. Jag har filmat hela jävla morgonen. Kul! Okej, okay, kan du hålla käften? God morgon på er! Senast jag filmade var i måndag, så nu är det torsdag. Okay. Vi har bara legat och typ solat de senaste dagarna, så det har ändå inte varit något att filma. Men jag har fucking bränt sönder mig. Alltså jag trodde att jag var liksom odödlig och inte kunde bränna mig. Mamma bara, du måste ha solskydd. Jag bara, nej, jag tog mig lugnt. Jag brände mig första dagen och jag har så fucking ont överallt. Men jag får väl skylla mig själv. Så att idag så tänkte vi inte ligga och sola, så då tänkte jag, då kan jag vlogga lite för då kan jag sminka mig. Jag som åkte liksom hit för att jag ville bli brun, tänkte sola jättemycket och så bränner man sig första dagen. Så att nu kan jag sola. Men jag hoppas att det lägger sig så jag hinner sola. Eftersom vi inte ska sola och sånt där idag så tänkte vi dra och shoppa typ. Vi ska åka till någon jävla shopping sen. Ja, jag ska åka till Asenia. Jag ska åka till Asenia och shoppa lite. Vill ni veta vem som har filmat hela morgonen i slow motion? Jo, jag. Vill ni veta vem som är en idiot? Jo, du. Mamma ligger och solar där nere. Medan hon väntar på att vi skulle sminka oss i 2 timmar. För att hon har fått så fula barn. Så att hon har behövt så mycket smink. Sen så tänkte jag och Jossan även ta och fota lite sånt där idag. När vi ändå inte kan sola. För att någon jävel inte sålt mig att använda solskydd. Vad fan, mamma? Mamma låg och tjatade på sig hela morgonen. Ni måste smörja in er. Jag blir smörjig fast jättelite. Nej. Jag kommer inte bränna mig. Sen kom jag upp och aj. Aj. Så att jag måste bara ta och fixa mitt hår också. Who gives a fuck? Egentligen. Nice. Snyggt. Vilken jävla ordning. Jag håller i mitt rum. Det här hörni. Här är viktigt. Det har jag insett från och med nu. Jag brydde mig inte om solskin igår, men nu jävlar. Jag vill ha en motherfucking iskaffe hörni. Det behöver jag. Because that is what kind of what I'm living for. Man får mycket blickar här i Spanien måste jag säga med sina tatueringar. Som om en spanjor aldrig sett en tatuering förut. Hola, ¿cómo estás? Muy bien. Kanske på engelska. Me llamo Johanna. ¿Cómo te llamas? Ser du vad jag kan spanska? Yeah. Det var dock tyvärr allting jag kunde. Sen kan jag tyvärr inte mer. Uno, dos, tres, cuatro, cinco,
Ses. That's it, thank you. Don't you... Sin! Vad fan är det? Jag känner ingen. Sin, alkohol. Det betyder att det är alkoholfri. Moj alkohol. Jag vill ta lite till. Här är min fantastiska Spania-outfit. Somrig jag ser ut, va? That's it, thank you. Här är vi Jossans shopping. Från igår. Att vi är syskon men har så olika stil. Jag gillar dem. Jag skojar. Nu så har vi varit inne på Primark. Det kom fram en jättegullig tjej nu på Primark. Det kändes så sjukt att man kom fram i Spanien. Hon var jättegullig. Så om du ser på det här, shoutout till dig. Vad ska vi göra nu? Starbucks eller? Ja! Din app. Alltså vilka idéer ni har. Det är inte lika gott med en kaffe om man har någonting till. Och glass smakar mycket bättre efter en cigarett. Kolla här Jossan. Ah! Åh oh, gud, det var inte din egna. Oh my god, jag trodde att du gjorde så med din egna nagel som hade gått av. Jag bara, är du sjuk? Men du, vi går in och fixar det. Det finns ett nagelställe där borta. Aldrig har gått till någonting annat nagelställe. Ska du köpa lin? Grattis på födelsedagen. Okej. Okay. Jag köpte en sån här då. Plastmugg som är exakt likadan som den här, så att jag kan göra egna iskaffe hemma. Johanna, Josef, Johine. Ska vara de ditt namn? Jag fick inget. Nej, de går upp. Fan. Nu så är klockan 12:30 och vi har satt oss vid någon buffé, bookcenter sak där man får plocka. Här är min mat. De hade typ 1% som var vegetarisk, men jag hittade lite i alla fall. Annars var allting kyckling och räka. Och Pepsi Max. Här har vi omgång 2. Nu så är vi tillbaka i lägenheten och mamma gått ner för att sola lite och Jossan, hej. Jag tänkte göra en haul sen senare idag vad jag har köpt och sånt där. Men Jossan, ska vi ta lite bilder eller vad? Ja, oh, vi ska göra det nu! Ja, jalla. Vi ska gå ut och ta lite bilder och sånt där. Så att jag ska hitta någon sån här cool outfit på mig. Så att folk tror att jag är en sån här cool influencer liksom. Okej, nu ska vi se min första outfit. Shein, vad annars? Så att nu ska vi hitta något nice ställe att ta någon nice bild i. Kanske där, stranden någonstans. Då så är första outfiten klar, så nu ska vi gå upp och hitta någon annan fucking frän jävla fit outfit. Och ta någon, några mer bilder. Ni vet, man får ju passa på liksom när man är i Spanien eller vad man gör. Här har vi bra motherfucking grejer. Mm. Okej, okay, så här har vi outfit nummer dos. Wee! Vart tror ni alla kläderna kommer ifrån? Kan det vara Shein? Absolut inte. Okej, hörni, nu så har vi tagit några coola bilder. Så att följ mig på Instagram ifall ni vill se dem. Jag tänkte göra en liten haul på, nu är det lite kaos här. En haul på vad jag köpt. Inte för att någon fucking frågade. Klockan är 10:50 förresten. Vi kan börja med vad jag köpte på Primark. Så jag köpte först mamma strumpor till mig. Tack. Jag köpte några fransar. De var typ ganska lika med på mig. Jag, I don't know, det såg coola ut. De kostade 6 euro, heter det så. Sen, det här är något med mig. Jag går alltid till killavdelningen när jag är någonstans. Vilken färg jag är i så går jag till killavdelningen för att de har mycket snyggare kläder. Så på Primark så hittade jag den här t-shirten. Den kostade 10 euro. Euro. Jag köpte ett vitt vanligt linne för typ 18 kronor. Jag köpte tre ringar. Men de här två gav jag till den där tjejen jag träffade på köpcentret. Så att jag är en kvar. Nice. De kostade 44 euro. Och sen så köpte jag dessa örhängen. Fucking skitkul va? Sen på Starbucks så köpte jag då den här också. Så att jag kan göra min egna iskaffe hemma och ändå kännas som att jag har köpt den. Men vad fan. Oh, ja. Okej, okay. Ja, nice. Vet inte varför jag skulle öppna den. Men så. Nice. Och det var allting på Primark och så. Sen så har vi min favoritbutik här i Spanien. Bershka. Eller fan. Man nu säger det. Så då så hittar jag först en gång på killavdelningen. Ett par jeans. Det här påminner om Shein jeans typ. Med lite kladd på typ. Och även på baksidan.
Vill ni att jag tar på mig dem? Kanske. Så. Like that. Kul. Kul. På Bershka köpte jag även en t-shirt. Jag älskar stora t-shirtar. Så här köpte jag någon. Och baksidan ser ut så. Och den här kostade 17-18 euro. Och de här jeansen, vad kostade de då? De här kostade 36. Sen så har vi ett par skitsniga jeans också. Som kostade 29 eller 30. Så ser de ut. Oj, varför har jag inga fucking strumpor på mig? För fan, jag hatar fötter, jag ber om ursäkt. Vill ni se hur den här tröjan ser ut på också? Här är tröjan. Aj, jag har bränt mig. Nice! Och det sista är ett par till jeans. Som ser ut så här. Och sen en t-shirt. En del t-shirt. Let me show how they look. Så här ser det jeansen ut. Oui. Alltså, ser ni? Aj. Och här har vi då t-shirten. Sen köpte jag även lite ringar. Dock inte riktigt alla som jag på mig. Jag hade några sen innan, men några ringar också. Älskar. Och det allra sista. Ett rivjärn. Det hittade jag på Alcampo, tror jag det är. Alltså, mini, litet. Skitbra, för att jag saknar ett rivjärn. Men så orkar jag inte ha någonting som tar mycket plats, för att jag bor på 35 kvadrat. Så gick jag det här lilla. Perfekt. Och jag tror att det var allting jag köpte faktiskt. Så jävla onödigt egentligen. Alltså jag har typ 10 jeans som ser exakt likadana ut som de jag redan har köpt. Men ändå så är det någonting som att nej, fast om jag har ju faktiskt lite ljusare. Skitsamma. Jag funderar på om jag och Jossan ska kanske gå ner till mamma och ta en drink i poolbaren. Ni som följer mig på Instagram story. Jag har spammat sönder en massa bilder på drinkar typ 50 gånger per dag. Förlåt. Hur tjatande. Jag hade velat ha ett askfat. Thank you. Enjoy. Once you've seen all the things, all the places, I hope it means that you'll come home to me. Why? Vill ni veta en sak? En väldigt intressant sak. De här shortsen, de har blivit för små för mig. Ja, de passar inte mig längre. Så att vet ni hur man löser det här problemet? För att jag har gått upp i vikt så att de passar inte mig längre. Nu får ni veta ett lifehack. Man tar de här shortsen. Man öppnar papperskorgen. Och så kastar man dem. Shortsen. För att jag ska inte gå ner i vikt så att jag får på mig dem igen. Och sen så går man tillbaka in hit. Och så sätter jag mig och äter choklad. Och sen så ska jag ta och köpa ett par nya shorts. Bra där! Lifehack, yo! Smart, visst? Mm. Borde testa. Mm. Nu är klockan 18:18. Och jag tänkte ta ett avslut. Jag aldrig kan inte ens prata. Jag tänkte ta avslut den här vloggen nu för att jag orkar inte filma mer. Okej. Okay. Ta hand om er. Puss och kram. Hejdå.